Lång tid att ladda, ja. Lång tid att ladda, ja. Innan jag kommer in. Ring practice, arena. Lång tid att ladda till sessionen också. Uppdatera GTA. Vad fan, jag är så ensam. Better than new.
ett air race och ett transform race mot pingvinen. Abösa! Jag ska vi... Ja, vi kör igång. Kör på gång. Vad heter du då? Jetlag heter det. Här blir det race. Jetlag. Ja, tryck. Downloading. Point light. Så morning. Good morning. Så morning. Jetlag. Hjälmar. Den här också. Samma. Ta här. Det här köpte jag igår. Custom race som jag får. Så det är custom race. Jag köpte igår bästa. Jättebra.
think I'd made it, but I don't want to race first. Mi góðan að skapta hljóðins ít að sóp hljóða þig eða þú kappa hljóða þig að það er spáð hinn og var við hljóðan til Pegasus og við Pegasus fík og við Pegasus fráð þannig að við erum vint síðan hann var og hann kom og við var aðri fattum til það og það tóttum og hljóða hljóða Mae Pegasus yn ffordd. Ys mwyn gael sedd yma dda, dwi'n fawr, Pegasus yn ffordd. Cion. Mae ffligol yn sawl speictet am y byr. Ffligol yn gwneud ei personol o. Það er ekki veskjum, það er ekki. Sæt sýðið. Það er það við það. Það er það við að krasa. Skriver samtidig her.
Sospettate io di 5 minuti, cioè un po' di sempre si chiede avanti la submarine headquarter via sport. Via sport, subito sport, via pure, no? Men för båsarna på rea, man kan sätta en kost som majsar sig emot. Andra båtar är på rea, man kan sätta en kost som majsar emot. YouTube channel.
digo en fin, ya se mordó con los peces también, no sé. Se la puedo usar, se la puedo usar. Good song. Det är kul att ha den här bladet på att jag äger det här bladet, för jag fick det med Twitch på en vis.
Jeg har tester på folk for dig. Jeg har olie på mig. Nå, stæng ham ude her. Ude her, så jeg kan det var det, jeg havde delet mig. Kom på mig. Seat. Okay, go. Come on, I know. Come on. Dick. Fan, he's in. Miss I am, brother. What fan? Miss I am. Bara 5 000. Lite payout. Därför båtarna är på rea. Jag ska kunna customize sina båtar. Säkert. Ha en sån här båt... båthus eller någonting. Personal vehicles. Båtar. Man ringer som det här... hangaren. Man ringer till att få storage för båtarna. Båthus. Ska man bli sånt? Som också. Oh,
Warm to zero. Open el casino. Sola sì, ma non è così. Oh, sono lei. Susanna Leine. Sat. Sala. Snake skin. Kyle Perica. New guitar island this year. New Iceland, new cars. Good. Okay. Show you how. Twitch Prime, right? Oh! I need it, right?
regresar. Tengo que regresar. Ay, pero ¿cómo tengo que hacerlo? ¿Cómo pasaría con las hieladas? Gracias, gracias. Me quedo todo mojo, todo mojo, todo mojo. Venga, vale. Dale, va. Dale, se va a pasar. Como es para otra la gente. Ajá, este. Mira, que se me dice, que me dice. O sea... Soltando un poco la cabeza. ¿Está bien? ¿Está bien? ¿Está bien? Måste grinda pengar från mattan.
Sportscasting. Ta bort reklamen lite där, vad heter det? Trafiken. Jag kör det här också på samma gång när jag håller på. Ändå håller på att köra lite här. Ja, just det. Här, taxi. Taxi driver in Calcutta. Inte nu. Jag spelar in video så jag kan svara just nu. Jag svarar med lurarna på. Kör vi? Passa på att köra. Jag har fått discount på flygplan. Istället för RP som jag köper Linus. Det är kul att ha lite flygplan. Dosk. Powerplanet kan man säga. Jag stod tre in. Powerplanet. Sibri som jag har klar. Det poppar upp över det. Kul att få ut. Ja, roligt. Ja, kul att se. Där. Så grinda pengar som ofta. Kommer ingen DLC till Red Dead Online en sväng. Kör Red Dead Online också. Red Dead Redemption 2. Online. Så spelar jag det. Hello girl. Hello woman. Hello female. Lite mer content på min video som kör ett Rockstar Race också. Influencer. Kul med influencer. Right. Okay.
den här handkontrollen och håll lite längre nu. Christian klärar klär. Färglös. Det är nya bilar också. Jag kommer att göra. Grejer på taket kvar. Det var bra, fick jag upp. 20 000. Passa på då. Ta här också. Det var bra. Off. Noon or raining. It's a rainbow. Kör det här race också. Ja, hot sword laser. Hot sword laser. Svensk. Såg vi också. Min svenska, finska fyrhjuling kom han förut. Målat gulblå.
vídeo. Pues lo construí mucho. Yo sé de hacer el pop, pop priest. Inte kan bygga res på den här. Jag vågar här på sanden. Yes. Rank up. Ska vara triple cash. Fan, lite får man inte ha på vanligt då. Image save. Image saved. Fredag 20:00.
つけられた。ごめんね。Yeah, no, what the fuck do I find? See, what the fuck do I find? What the fuck do I find? Come here, no. Det er fastnatt, kommer stenger av gitt over inn på nytt. Det er fastnatt. Jeg får avslutte denne videoen her også. Stenger av gitt av, starte om gitt av. Helt hållet tror jag fastnat. Jag har fastnat om allt. Så ses i nästa video.